Hej och välkommen Ebba. Ja, men tack snälla. Jättekul att du är här i Västsverige. Du lanserade ett nytt råd, en ny lansering. Vad tror du och vad vill du ha ut av den? Det här blir ju faktiskt nu ett helt nytt råd, ett förenklingsråd som jag ser lite grann som en superkraft som ska utmana regeringen nu i att leverera på de där regelförenklingarna. Förenklingsrådet kommer att ha till uppgift att nagelfara all det regelverket som vi har idag och föreslå konkreta förenklingar som skulle kunna innebära lättnader för Sveriges företagare. Så att jag tror att det här kan göra stor skillnad, och det här är också ett förenklingsråd som man kommer kunna höra av sig till och också pitcha förslag som ska bli verklighet. Det ser vi fram emot. Vi kommer skicka många goda förslag. Du träffade många av företagen här. Vad tog du med dig? Men det var ett enormt driv på de här företagarna som jag fick möjlighet att träffa här på Västsvenska Handelskammaren. Och jag skulle egentligen säga att om man ska sammanfatta så är det tempo som jag tar med mig från de här samtalen. Det spelar ingen roll om vi pratar om textilindustrin, om vi pratar vindkraft, om vi pratar om biobränsle, så återkommande så var frågan om tempo i regelförenklingar, tempo i att få rätt kompetensförsörjning på plats de kommande åren och tillräckligt med effekt ur vårt energisystem, någonting som jag plockade med mig idag. Härligt, och varmt välkommen tillbaka, för att här är regionen som verkligen har tempo. De kommande åren så kommer det hända otroligt mycket spännande, så du är varmt välkommen. Ja, men tack snälla. Jag kommer gärna tillbaka till en av de viktigaste tillväxtmotorerna i Sverige.